Välkommen till E-tech Täby hörselklinik. Vi finns i Täby centrum och geografiskt så ligger vi väldigt nära Willys, mitt emot kassorna på Willys. Du kan snabbt och enkelt komma och testa din hörsel hos oss och få tips och råd om hur du kan göra för att höra bättre. Vi är leverantörsoberoende och jobbar med den absolut senaste tekniken på marknaden från alla tillverkare. Våra legitimerade audionomer är godkända av dels Socialstyrelsen, men vår mottagning är också godkänd av Region Stockholm, vilket gör att du omfattas av landstingets förmånsregler. Du kan också komma till oss om du är intresserad av formgjutna hörselskydd och öronproppar. Vi jobbar också med arbetstekniska hjälpmedel för att det ska fungera bättre på jobbet. Tveka inte att boka tid hos oss. Du kan snabbt och enkelt ringa oss på 020 12 12 26. Välkommen till E-tech Täby hörselklinik.